of stuff behind. Don, du ska veta att jag är glad att jag samlat och katalogfört all sällsynt sjukhusutrustning. Och så fort jag är klar får jag veta att det inte finns något bruk för den längre. Jag kan inte fatta att ni röstat för att splittras. Jag fattar, det var ett mirakel som gled mellan fingrarna på oss. Det är skit. Men hela världen är skit. Hur kan vi ge upp så här? Vad gör vi nu? Slår oss till ro i KZ:or. Gå med i någon sorglig motståndsgrupp. Så fan heller. Det måste finnas någon som bryr sig. Jag tänker ägna resten av mitt liv åt att hitta dem. Eller dö på kuppen. Skott. Off in the middle of the night like that. You talk to me. You don't just leave me a goddamn note. Tell me what happened here. If you lie to me one more time, I'm gone. You will never see me again. But if you tell me the truth, I'll go back to Jackson. No matter what it is. Joel. Making a vaccine. Would have killed you. So I stopped them. Oh.
Oh my God. Don't you fucking touch me. Go back. But we're done. Seattle, dag 3. Tillverkning, förbandslåda. Packningen är full. Dina? Jesse? The war, the merrier. Hey, look, Joel. It's your favorite. Dina? Jesse?